En vanlig dag är ju börja med och ta på mig mina snickarkläder. Och det jag gillar att gå med dem också, för att många tror att jag är hantverkare sådär, som i bygden där jag bor, eller lite sådär som inte känner mig så väl. Och det tycker jag är rätt skönt. Med tanke på den bilden av som finns om Österlen och konst och sådär. Men när jag har gjort det, när jag har tagit på mig mina arbetskläder, så brukar jag antingen går jag ut i ateljén och jobbar direkt, eller så kanske jag åker och samlar lite inspiration i form av foto, att jag åker runt och fotar. Leta platser sådär. Och jag uppehåller mig i en ganska liten radio. Jag letar mest på Österlen sådär. Och kör småvägar och hittar gamla gårdar och grejer som inspirerar mig. Som ger mig ingångar. Men på något sätt blir det någon, när jag fotar sådär och tar det som någon inspirationskälla, så är det på något sätt väldigt motsatt hur det kommer ut när jag gör bildkonst. Sen, för där är jag ju så jävla, det är nästan paint by numbers ibland liksom, att det blir lite konstigt på det hållet. Där är jag ju inte alls liksom runt och vevar och är målerisk på det sättet som många målare är. Utan det är ju sådär jävligt krabbigt liksom. På något sätt. Ja men sådär. Jag tycker ibland tänker jag mig själv att jag är en riktig dömålare. Och jag gillar det epitetet. I motsatsen till de som är sådär livfulla och har sån skönt svung i sin pensel liksom. Så är det bara helt stift så bara. Men det är ju någonting med det också, i uttrycket. Jo, den här utställningen nu, som jag ska visa på galleriet, har kommit och handlar mycket om en längtan efter att resa. För att jag har ett väldigt motstånd för resandet. Jag målar fan på väggen liksom. Och har väldigt mycket sådana här. Jag är otrygg i miljöer som jag inte känner till. Jag måste. Men man kan ju inte känna till något om man inte har varit där. Så att det är lite moment 22. Men nu har jag tänkt väldigt mycket på Amerika. Och utställningen har på något sätt kommit att handla om Amerika. På ett eller annat sätt. Eller om Sverige. Om hur Sverige också suger åt sig av amerikansk kultur. Och det tycker jag också är intressant, för att jag tror vi skiljer oss kanske lite där i förhållande till vissa europeiska länder. Som kan tycka det är problematiskt, men det känns inte som att det finns någon sån debatt längre att det är ett problem som det kanske gjorde på 70-80-talet. Det tycker jag är skönt, för att man tar in det man vill ha på något sätt. Skulpturen som jag sitter framför här är ju också någon fantasibild av Amerika. Och den bygger jag ju på bildminnen från filmer och böcker. Mycket. Så det är ju, det är en schablon av någonting. Jag
med vattencisternerna och trådledningarna och husens stormarkitektur så där, som jag gillar mycket. Så jag har väl tänkt ganska mycket på det här med hur den skulpturen förhåller sig till miljön som jag har runt mig här. För att jag, när jag är ute och åker här med min bil, jag åker mycket runt här i trakterna, så känns det ofta som fan, det ser ut som jag tror att det ser ut i Amerika. Och det är lite fint, så därför känner jag att då är jag ändå där. Utan att fysiskt vara. Det finns sådana mycket spår som man kan fantisera kring. Och det är ju, det finns ju också inslag av politiska kommentarer i utställningen. Även om det kanske inte gör det i detta verket direkt, så gör det det i några målningar och i par skulpturer. Och det kommer jag väl nästan aldrig ifrån, för att det börjar mycket där. Mina tankar kring människor och vad det är som gör att vissa har och inte andra. Förutsättningarna för människan. Hur skevt det är liksom någonstans. Att man föds in i trygghet eller i otrygghet. Och sen är det ju stegen ofantligt mycket längre för vissa att klättra upp på. Och jag har ju fan inga lösningar på vad man ska göra åt det. Det är klart jag har idéer som alla märker, men jag tycker ändå det är någonting som jag tänker på dagligen nästan. För det finns ju runt om oss hela tiden. Jo, men jag har också jobbat med en serie målning här som är totalt 26 stycken målningar. Som också då handlar om min fantasi kring Amerika. Folk kan ju tänka då, vad fan, åk dit, det är ju bara, sitter inte då och fantisera, men det är det jag gör. Och här är ett exempel på en, jag tänker då att jag är ute och kör, och så dyker den här skylten upp. Det är lite olika exempel på det. Här är då en man som klipper stängsel. Det där var ju någonting man ägnade sig åt i början när man började liksom muta in landet och stängsla det. Så var det ju folk som var ute och klippte vajertråden. Som var helt emot det där liksom, att man skulle dela in saker liksom, eller landmass. Det är väl mer komplext än så, men i mitt huvud räcker det. Den ingången räcker för mig liksom. Och här är också en kille. Jag vet inte om han står och skyddar sig mot en rodeotjur eller om han pinkar. Jag har inte bestämt mig. Men ja. Men det finns även inslag av Sverige i dem. För att, jag vet inte, det blev så. Men det är ju inte så konstigt, jag bor ju i Sverige. Sitter jag ju. Här är ju en shopper och en varmkorv. Det är ju mer där jag kom ifrån. Så såg det ut på fredagkvällarna ner på torget. Ungefär. Så stod bilarna upprörda också, alltid. Och så vevade man ner rutorna så det var öppet hela vägen. Så kunde det stå 10-12 bilar så. Så fick de som satt längst ut, de fick ju skrika till varandra när de skulle säga någonting.
att det var någon sån här avsaknad av... Men vi hade i för sig en fritidsgård och sådär. Men det var ju lite magert. Man åkte ut till lastbilscaféet och som låg några kilometer utanför byn och spelade flipper. Och jag upplevde det som att det var ett jävligt stort ställe, men det var ju pyttelitet. Och det var ett sånt skraltigt litet hus. Och hon som hade kaféet, hon var väldigt stor. Hon hade nästan alltid leopardbyxor på sig. Och så var det en jukebox i lokalen också. Och alltid om någon satt på Elvis, då gick hon ut från disken liksom och började dansa i rummet. Och då tiltade sig alltid till flippespelen. Så det var sådär förbannat också om det kom någon och satt på en Elvis-låt och spelade. Då visste man att det blev skit. Den här skulpturen kallar jag för Cheerleading for Leonard Peltier, som är, om jag inte har helt fel, högsta ledare för American Indian Movements. Och han sitter i fängelse sedan 1973 för mordet på två FBI-agenter. Och många hävdar att han sitter som politisk fånge för att det var så lösa grunder han blev dömd på. Men så jag har tänkt att den här gestalten utför en cheerleading eller en rituell dans för Leonards, för stöd för Leonard. Det är ju något dubbelt här också, för att jag känner att den här dräkten som hon har på sig, att den är lite sådär, den gnager lite liksom, den här cheerleading-dräkten. Jag vet inte om hon tycker om den eller inte. Men jag tycker i alla fall det blev någonting med det mötet där. Mellan henne och dräkten och pompom. Så. Hon är också en Kristusgestalt för mig. Så att hon kanske är Messias. Jo, men en sak som jag tycker... Som jag skrattar lite åt emellanåt när jag tänker på det, det är ju varför det blev så här. Att jag jobbar med träskulptur emellanåt. Även om det går i långa intervaller. Så är det ju på något sätt i något obstinat tillstånd som jag började göra det. För att när jag gick i utbildningen i Malmö, då tänkte jag mycket på var jag kom ifrån. Och hemma hos farmor och farfar fanns det mycket såna snidade gubbar och kostyngstavlor och grejer. Som är lite fulkonst där. Någonstans. Eller folk ser det som det. Och då fick jag någon idé om jag ska testa det här med att jobba i trä. Och då gjorde jag någon grej i trä. Och då kom lärarna till mig och sa att du kan ju fan inte jobba med trä på 90-talet. Det är ju helt jävla off liksom. Och då, det blev en sån skön spår för mig. Då tänkte jag, nu jävla ska jag göra träskulpturer. Så började jag jobba som fan med det liksom. För att för mig själv undersöka vad det var för något. Och vad jag kunde uttrycka med det materialet. Och estetiken. Den lite naiva estetiken. Men jag ville på något sätt lyfta... Ge det här lilla formatet någon slags upprättelse och växa och få ut det i ett annat sammanhang än där det står liksom på sina små jävla hyllor och så vidare. Så det, någonstans är det ju inte riktigt, det blev inte riktigt självvalt, för att det var en reaktion på någonting någon sa. Och jag tycker det är lite roligt. För det säger rätt mycket om hur jag är också. Att jag är ganska mycket sådär att jag vill göra lite tvärt emot. Fast det är inte så påtagligt. Men i min egen lilla värld gör jag det. Jag får lite panik när jag känner att det blir för uniformerat på något sätt.